side here. Balotelli, Aguero! Det är också bra vändning av Van Persie. Högerfoten skjuter till mål! Neymar. Ja, det är bra spelat. Titta på den där vändningen! Titta på den där vändningen! Leandro Damião och Brasilien gör 3 mål i. Han sätter den! Här är mål! Chelsea vinner! Chelsea är mästare! Och Didier Drogba!